Hej, nu planterar jag ännu mera broccoliplantor. Jag har ju för många plantor så att jag får försöka sätta dem lite överallt. Det här är det som är kvar utav ensilagebalen som jag hade här. Det är ungefär så där mycket ensilage kvar. Och så har jag lagt nu 2 säckar, alltså 100 liter med jord ovanpå det. Och så har jag satt dit bågar och ska lägga nät över sen. Så här kommer bli ytterligare en broccoliodling. Ja, nu är jag klar och jag tror att det är 22-23 stycken planter. Vän av ordning skulle naturligtvis säga att jag sätter dem alldeles för tätt. Men det bryr jag mig inte om, för att jag tror ju att det handlar om hur mycket näring de får. Inte själva avståndet emellan planterna. Och här har de då under jorden en massa härlig gosig ensilage som håller på att ruttna och luktar. Inte parfym. Men det luktar inte illa runt omkring här. Och sen kan jag dessutom tillföra nässelvatten och sånt under sommaren här, så att jag har inga problem med att jag säkert kommer att få skörda mycket broccoli här också. Det är ganska vildvuxet runt omkring odlingarna, men snart så ska det bli lite trimmat. Men tills vidare så kväver jag också ogräset. Men ni kan få en liten rundtur vad jag har hittills. Där växer det västeråsgurka. Och så är det pumpa, olika sorters pumpa i 3 stycken pallkragar här. Sen har vi bädden som är här strax intill, som bara till hälften är planterad än så länge. Lite gammal gräslök har jag slängt där som täckodling så småningom då. Och här så har vi borlottibönor som växer som är utplanterade. Och snart så ska det även då komma ut brutbönor här borta. Så har vi då alla dessa tält som då är kål. Olika sorter, broccoli, blomkål, savojkål, kålrabbi. Det lär bli mycket björnbär även i år, för här surrar det friskt. Här växer det timjan och vita smultron i kanten. Oregano, rosmarin och så är det då selleri, lite bladselleri. Och så är det rotceller i resten. Och där borta så är det då kajplök, skogslök och sparris. Här är det då rotsaker. Palsternacka. Och rotpersilja som inte har blivit så väldigt mycket med. Vintermorot. Rödbeta, gulbeta, vitbeta. Och längst bort så är det sommarmorot. Och så är det jordgubbar här i kanten. Här blommar bondbönorna för fullt. De luktar väldigt gott också om man stoppar in näsan där.
Här borta är det lite nyzeeländsk spenat och trädgårdsportlack. Mellan tälten här så växer det fänkål. Den har inte kommit så långt. Ja, så ser ni att jag har en del att göra kvar här. Det finns en rhododendron här som har blivit misshandlad. Jag ska försöka att ge den en ny chans. Det här är min lilla woodland som inte heller har blivit skött, men jag har faktiskt repat lite gräs här så att funkiorna kommer fram. Och så finns det astilbe också här emellan. Och en lungört. Här är vitlöken som kan skördas om någon månad. Och då kommer jag sätta ut annat här istället. Det kommer nog bli rättikan som hamnar i den här bänken. Och så här är läget inne i växthuset. Det börjar i alla fall att glesna med plantor i de här miniväxthusen. Men här ska ni se, här är det paprika på gång. Och här står det då ett antal små perenner och väntar på att det ska bli växtloppis igen. Och det blir det ju på midsommardagen. Mellan klockan 10 och 13. Så vi ses väl då, va? Hej så länge!